Det är Babblarna. Ennis älskar Babblarna. Det är Bobo, Bibi, Didi, alla. Och nu sitter jag med en av dem som är upphovsmänniskor till Babblarna. Och det är Anneli Tisell och hon sitter där. Hej. Med alla Babblarna. Eller några precis. Babblarna. Jag har med alla kompisarna här. Jag tyckte det är roligare. Ja. Mm. Och Ennis, min tvååring, drygt tvååring, han har ju koll på alla de där. Sen ett såklart bra tag tillbaka. Och har en favorit, eller hur? Ja, du, han gillar faktiskt alla. Mm. Det är väl Dodo kanske som kommer lite grann sist. Kanske. Ja, just det. Men annars är de andra väldiga favoriter. Ja. Liksom. Men det är ganska kul när man står i montern så här. Så ser man, alltså det är verkligen så att det är så otroligt många som barn som kommer springande och så har de verkligen en favorit. Liksom. Och det är alla olika. Får jag gissa såklart vilka som är mest populär? Jaha. Finns det någon som är det? Absolut. Ja, Diddy. Ja. Ja. Och sen till? Bibi. Nej, Bobo. Bobo. Ja, Dadda kan liksom också vara lite sådär att han inte alltid vill ha den för inte alltid får vara med. Sen, men sen det är väldigt olika, men de sticker liksom ut. Mm. Det gör de. Ja, det är något med färger och så kanske. Ja, vad roligt. Men hur började Babblarna? För det är ju liksom ett sånt genialt koncept. Ja, visst är det. Ja, är det du som kom på det? Ja, alltså det är det inte. Nej. Jag har absolut liksom ramat in det och skapat Babblarnas värld tillsammans med en massa duktiga människor och håller i det, i hjärtat i det. Mm. Men Babblarnas språklek baserar sig på en pedagogik. Ja. En språkträningsmodell som heter Karlstadmodellen. Karlstadmodellen? Ja, det passar här i Karlstad. Ja, är den då härifrån? Ja, det är den absolut. Ja. Det är en professor Irene Johansson. Mm. Professor i specialpedagogik och fonetik. Mm. Som har skapat den här modellen redan på 70-talet. Aha. Så Babba, Bibi och Bobo och Dadda och Didi och Dodo, de har funnits sedan 70-talet. Men inte som de här figurerna? Nej, utan det var det som jag, för jag själv, man kan säga att den här språkträningsmodellen, den är särskilt för barn som behöver stöd i sin språkträning. Mm. Och när det är små barn så vet man ju ofta inte riktigt vilka barn det är som kommer bli sena. Nej. Och vilka som behöver hjälp. Men man kan nog säga att Karlstadmodellen, den är framförallt för barn som verkligen man vet att de kommer behöva hjälp. Okay. Och i mitt fall visste jag det redan tillsammans med min man och en från BB. Mm. För vi hade fått min äldsta son Nils med Downs syndrom. Nu har vi flyttat oss en bit för att det är lite bättre ljud här. Det är ju väldigt mycket på mässan som låter. Så ska det ju vara. Absolut. Men det är som är kul med mässa. Ja, precis. Men när man ska spela in YouTube-klipp så vill man ju helst inte att det ska låta alldeles för mycket. För då hör man inte vad vi säger. Så nu har vi flyttat oss lite grann. Och du ska få berätta hur du kom på idén till Babblarna. Just de här figurerna. Precis. Vi hittade ju dem väldigt tidigt. Babba, Bibi, Bobo, Dadda, Didi, Dodo. De fanns inom ramen för Karlstadmodellen. Ja. Och har funnits sedan 70-talet. Och då, vi fick tips om det väldigt tidigt. Mm. När Nisse var liten. Och så, jag köpte ju Irene Johanssons böcker om Karlstadmodellen. Och så började vi att göra alla material som föreslogs där i. Och det är fantastisk pedagogik. Men i Nils fall så var det så, jag sydde de här dockorna då som man skulle och jag älskade de här dockorna, verkligen, jag har kvar dem fortfarande. Men Nisse var faktiskt ganska ointresserad. Ja. Tygdockor med sand i och så, alltså det, pedagogiken var jättebra, men nej, han ville ha Pokémon och Fisher-Price och liksom sådär. Så att då, vi bytte snabbt ut dem där till, jag tror vi tog McDonalds-leksaker och satte de här namnen på just det. Och då fick jag idén till att den här pedagogiken är så himla bra, men det är ganska hög tröskel in i den om man själv ska sy dockorna. Ja. Det är många föräldrar som inte riktigt tar sig dit. Nej. Så då frågade jag Irene Johansson om hon tyckte att det var en rolig idé. Du trodde fortfarande på de här figurerna? Ja, alltså själva pedagogiken är ju otrolig, men det här med att flytta in i liksom vår tid. Ja. Så då frågade jag henne, är det okej att vi tar in de här figurerna i 2000-talet? Och hon sa ja, hurra! Och så gjorde vi det. Ja. Och då kom, liksom, då skapade jag varumärket Babblarna och började jobba med böckerna. Jag är jättenoga med att allting som görs med Babblarna
följer Karlstadmodellens pedagogik. Just det, och här sen, är böckerna. Ja, precis. Ja, det finns lite olika. Ja, exakt. Och då är det så att för ett barn som behöver extra träning så finns det väldigt, väldigt fina verktyg i de här böckerna. Men för ett barn som egentligen inte behöver det, utan som har en normal språkutveckling, då är det ju mer ett nöje att läsa de här böckerna. Men det skapar ändå väldigt bra grund för kommunikation, att lära sig det här med turtagning. Du säger något och jag säger något. Just det är ju väldigt viktiga liksom beståndsdelar i att bli en bra kommunikatör. Ja. Och sen också för många barn, när barn är små, då vet man inte egentligen vilka barn som kommer ha svårigheter och vara sena. Och då är det jättebra att leka med de här språkljuden. För det är ju det babblarna gör. De leker egentligen med svenskans språkmelodi. Så när Bobo pratar, liksom, om Bobo ska säga att nu vill jag gå hem, då säger ju Bobo, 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 Bobo. Just det. Det är precis samma rytm och samma melodi. Men man slipper orden. Vilket gör att för jättemånga barn så blir det ett sätt att komma igång med tal. Ja. För de måste inte kunna orden. De måste inte kunna, man måste inte tänka så mycket. Utan man kan bara pladdra på eller babbla på. Därav namnet då. Ja. Och jag var väldigt noga med ända från början att babblarna skulle vara för alla barn. Ja, och det är de ju verkligen. Ja, ja. Och det är det som är så kul. Ja. Sen för de barn som behöver den extra skjutsen och den extra träningen, då finns det som behövs i de här materialen. Och det finns ju också mycket, vad ska man säga, med djupgående handledning. Irene Johansson har ju böcker med väldigt liksom noggrann beskrivning av hur man ska språkträna, som det heter. Och det har ju jag gjort med min son, för det behövde han. Just det. Men detta är ju liksom en bra ingång, en bra start. Och du kan inte ana hur många mejl vi har fått som där föräldrar berättar att babba eller dadda är barnets första ord. Före mamma och före pappa. Lite jobbigt, eller hur? Det måste ju kännas bra för dig. Jätteroligt. Många barn som kommer igång med tal och språk med hjälp av babblarna. Ja. Och det kan ju vara, man kan vara långsam av många olika skäl. Men då blir det som en katalysator. Liksom. Ja. Och sen är det ju musiken också. Det finns ju låtar. Och, det är... och låtarna har ju ingen pedagogik egentligen i sig. Vi har varit supernoga med att göra musik, riktig musik. Det är väldigt svängigt. Ja, och göra musik eftersom vi vet att barnen vill höra det om igen. Då måste vi tänka på föräldrarna att de också tycker om det. Ja. Sen är det så att hela det här albumet som då är, som finns nu med 12 låtar. Alla de 12 låtarna skapar en pedagogisk språkleks- och språkträningsgrund. Som går in i ett projekt som heter Språkjumpa. Som förskolorna kommer att använda. Det är så uttänkt. Det är så bra. Låten är bara en låt. Man tänker inte på det när man hör den. Men det finns då ett pass, eller vad man ska säga, till den här låten. Som man jobbar med barnens språk. Och framförallt i grupp. Vilka genier ni är. Ja, men tack. Du är så gullig. Och nu... jag ska bara göra så. Berätta om Ennis tårta också. På... Ja, just det. Kan köra direkt, eller? Ja. Ennis, vår son, gillar ju de här. Och Idde nu som är 11 månader, hon börjar också fastna nu då. Ja. Och Ennis fyllde 2 och då gjorde jag en tårta. Och jag ska säga att jag är inte så bra på att baka. Men jag gjorde en tårta och jag gjorde babblarna i marsipan. Ja, men det är fantastiskt. Och jag stod färgade. För det var ju inte så smart att färga. Man ska ha någon sån här pasta egentligen. Ja. Men jag gjorde marsipan, så jag stod där hela kvällen och färgade de här och gjorde figurerna. Han blev så lycklig. Ja, vad kul. Ja, det var jätteroligt. Jag tror att det är, vi har ju naturligtvis liksom Instagram och Facebook också. Och på Instagram, hashtaggen babblarna, det är nästan den vanligaste bilden. Det är den egengjorda liksom babblarna-tårtan. Ja. Och vi sitter, jag börjar gråta ibland. Det är så fint liksom. Och vilka konstverk. Ja, man lägger ju ner sin själ i det. Ja, visst. Och det är jättekul. Ja, och det går ju hem också. Så det är ju härligt. Ja. Och sen bara äter man upp dem. Men ja, det, gör man ju. Tusen tack för att du fick prata med dig. Kul. Och så får vi se om Ennis vaknar här snart. Så han får säga namnen på alla. Han brukar lära pappa det. För att pappa lär sig aldrig det. Nej. Ja, så att, det är bra att man lär av sina barn. Tusen tack. Tack.